Vad kul att det är så många här. säga. får jag säga. Eh, Jörgen Lundgren, heter jag, är koncernchef i bolaget. sedan årsskiftet. Du var faktiskt tidigare eh, styrelseordförande för det här bolaget. så att Jag hann praktisera lite innan jag klev in i den här rollen. Eh, jag tänkte börja och berätta berätta liksom om eh, kärnan i vår verksamhet. vilka vi vi är och vad vi står för. Och sen kommer vi naturligtvis in på, på Q1-rapporten. Och Sen ska vi faktiskt berätta, vilket jag tycker är ett väldigt fint initiativ från Penser. Jag har förstått att alla bolag ska få berätta om det hållbarhetsinitiativ som man är mest nöjd med i sitt bolag. Och vi har ett sådant också som vi är jätteglada över. Sådär, nu kom den igång. Vår verksamhet har vi valt att dela upp i tre stycken affärsområden. Det första är advisory där vi håller på med avancerad säkerhetsrådgivning, säkerhetskartläggningar, hjälper bolag med den typen av frågor. Vi har också en verksamhet där vi håller på med bakgrundskontroll. En väldigt snabbt växande verksamhet som av lagkrav och riktlinjer tvingar bolag på ett väldigt bra sätt att gå igenom personal vid rekryteringar. Så där satsar vi väldigt mycket. Vi har operations som typiskt sett är då bevakningsverksamhet men också eh, parkeringsverksamhet som är en mindre del av operations. Men också sådana saker som, som personskydd. Och vi har technology då, som är den största delen i vårt, vårt bolag som också växer väldigt kraftigt med, med god lönsamhet. Får jag säga. Och där håller vi på med då säkerhet för samhällskritisk infrastruktur. Vi har stora kunder som kriminalvården. Eh, tyvärr så är ju hotbilden nationellt och internationellt, känner vi alla till. Så att vi gör till exempel all säkerhet för Hallfängelset. Det är alltså komplexa, stora eh, projekt. Men vi har också kunder som, som Vattenfall och, och liknande aktörer inom kritisk infrastruktur eh, som också investerar eh, nödvändigt investerar väldigt mycket i sin verksamhet. Inom technology så har vi också ett, ett bolag som heter CorePart som arbetar då med digital kameraövervakning, AI-övervakning. Det här ska jag återkomma lite till. För att Det vi jobbar med väldigt mycket det är liksom att förena modern teknik med människan för att skapa liksom den bästa säkerhetslösningen. Uh, det som är väldigt viktigt att säga i sammanhanget är ju då att Level Group är ju ett bolag som har växt väldigt kraftigt. På tre år har vi gått från 100 miljoner i omsättning till drygt en halv miljard. Det har vi gjort via organisk tillväxt men också naturligtvis via olika transaktioner och förvärv. Och det vi har sett och det vi jobbar väldigt intensivt med det är att de här bolagen som vi har köpt in de får inte fortsätta leva sitt eget liv utan vi ska jobba tillsammans. Och Det här driver vi väldigt hårt nu. Jag som till exempel har en lång bakgrund inom, inom fastighetssektorn i olika ledande befattningar där vet hur fastighetssektorn handlar upp och att vi inte är speciellt duktiga på just säkerhet. Men vi behöver låssystem, brand, passersystem. Vi behöver säkerhetsrådgivning. Vi behöver skydd i olika situationer på personnivå om någonting händer. Allt det här har vi inom Level och det här paketerar vi nu så att våra kunder får en motpart och kan känna sig trygg med det. Och det här ser vi att det här ger väldigt, väldigt bra utslag. Det gör att vi får mer komplexa uppdrag, uppdrag som kunderna är beredda att betala mer för, vilket höjer både vår vinstmarginal och kundnöjdheten. Så att det här jobbar vi oerhört hårt med just nu och har också kommunicerat transaktioner som vi har gjort där alla våra affärsområden möter kunden samtidigt. Så det tror vi är lite nyckeln till framgång. Med det sagt så ska jag lämna över till Ann-Sofie, vår CFO som kommer lite mer in på, på siffrorna. Och så kommer jag tillbaka. Så har jag förstått att på slutet är det fem minuter för frågestund. Hej, allihopa. Ja, vi släppte vår rapport i morse, så att jag har lite utdrag från den som jag tänkte ta. Eh, ja, koncernens då för perioden den uppgick till 105 miljoner jämfört med föregående år, 72 miljoner. Det är en tillväxt på 46,4 procent. Eh, men den organiska tillväxten uppgick då till 11,2 procent. Eh, för perioden så är justerat och rapporterat resultat detsamma. Eh, justerat ebitda för perioden uppgick till minus 3,5 miljon och jämfört med tidigare kvartal förra året är minus 3,8. EBITDA rapporterat, det är då också minus 3,5 och föregående kvartal minus 6 miljoner. Rörelseresultatet uppgår till minus 7,1 rapporterat och föregående år minus 8,3. Periodens resultat, minus 8,1 och föregående år minus 9,1. Så det är en liten förbättring. Ja, och här har vi då tillväxten och omsättningen per våra segment. Eh, advisory, omsättningen uppgick där till 6,1 miljoner i kvartalet. Det är en ökning med 0,6 miljoner och det motsvarar ungefär 11 procent. Technology har fortsättningsvis en stark tillväxt. Där gick, uppgick omsättningen till 71,2 miljoner. Det är en tillväxt med 31,5 miljoner. Och det är nästan 80 procent och en organisk tillväxt på 29,2 procent. Operations, Operations omsättning uppgick till nästan 30 miljoner. Och det är en ökning med 1,1 miljoner, motsvarande 3,9 procent. Och där hade vi en negativ organisk tillväxt som uppgick till minus 4,4 miljoner eller minus 15,4 Nu kan man byta bild. Sen har vi en bild på ebitda per segment. Advisory, där minskar ebitda med 0,9 miljoner. Men där har vi uppstarten av cybersecurity som kvartalet är påverkat av med 1,2 miljoner. Så utan dem så hade det varit en positiv Effekt, eh, Technology, där ökade ebitda med 3,5 miljoner och de uppgick till 2,1 miljoner jämfört med 1,4 föregående år. Operation, där ökade även ebitda med 0,6 miljoner och jämfört med samma period föregående år så var det 2,3 föregående år och nu 1,7. En liten förbättring. De koncerngemensamma kostnaderna ökade med 0,7 miljoner och uppgick till 3,2 men är lägre i förhållande till omsättningen. Här är en bild på kassaflödet. Kassaflödet för perioden från den löpande verksamheten uppgår till minus 3 miljoner. Efter förändringar av rörelsekapitalet minus 22 miljoner. Och finansieringsverksamheten har inte hänt så mycket, minus 0,3 miljoner. Eller investeringsverksamheten. Finansieringsverksamheten, där har vi fått inlösen från tekniska optioner i början på januari och vi har ökat vår fakturabelåning. Så där uppgår eh, kassaflödet till nästan 23 miljoner. Periodens kassaflöde uppgick till 0,3 Jämfört med föregående år då som låg på 32,3 Här är en liten bild på den finansiella ställningen, nettoskulden. Vid kvartalets utgång 83 miljoner, föregående år 37 miljoner. Och koncernen har eh, räntebärande skulder om 110 miljoner, där en stor del är skatteanstånd. Men vi har även licensskulder med 10,3 fakturabelåning 22,3 upplåning från bank 15,7 miljoner. Eh, ja, vi har lite olika nyckeltal. Balansomslutningen har ökat, vi har gjort en del förvärv. Sysselsatt kapital är ungefär på samma nivå. Soliditeten har gått ner från 41 till 28. Ja, tack för mig. Tack så mycket. Det var lite siffror som sig bara på en sån här presentation. Då kan man ju fundera lite grann över var är vi nu? Vi har på några år här fått en väldigt stark position på den svenska säkerhetsmarknaden. Vi har tagit stora avtal så att vi också följt med de kunderna faktiskt utomlands. Nu först då till, till Tyskland där vi har slagit ner en liten påle. Men det är ju bara så här att vi är ju absolut inte nöjd med historien och den lönsamhet som har varit i bolaget. Och därför presenterar vi också under Q4 då ett åtgärdsprogram för ökad lönsamhet. Och det handlar om besparingar men det handlar också om att vi går in och, och ser över verksamheten ordentligt. Och till exempel då bevakningsverksamheten som typiskt sett har låga etablering, etableringshinder för, för konkurrenter och låga marginaler. Där har vi gjort stora förändringar. Vårt allra största avtal som var mot S SLs egendomsskydd stod för unger, ungefär 50 miljoner årligen. Så träffade vi SL som hade möjligheten en ensidig option att förlänga det här olönsamma avtalet och lyckades komma ur det. Så det stängde vi igen nu helt noll, eh, 03.30, då, alltså sista mars. Och med det sagt så ändrar vi affärsmodellen. Den fysiska bevakningen är ett bra komplement för, för våra andra eh, delar som vi håller på med, alltså när det gäller mer teknisk säkerhet. Och där skiljer vi oss kanske lite från, från våra kollegor i branschen eftersom just den tekniska delen och digitala säkerheten det är majoriteten av vår affär idag. Och så ser vi också att det kommer att vara framåt. Så att det tycker vi är väldigt viktigt då, att stressa den resa som vi är inne i nu som, som vi ser framför oss en turnaround. Sen vill jag säga någonting annat som, som vi är oerhört ödmjuka över just i de här tiderna där vi läser tidningarna och det är tufft där ute. Våran bransch den växer och den växer kraftigt. Det kan ju vara tråkigt i sig med geopolitisk oro och den nationella hotbilden som vi har. Och det gäller ju det gäller också en ny typ av kriminalitet och därför har vi då sen drygt ett halvår byggt upp en enhet för cyber security där efterfrågan är enorm. Och den satsar vi oerhört hårt på nu och det är väldigt bra komplement faktiskt i vår totala portfölj. För där handlar det väldigt mycket om att komma in med det kunden behöver bygga upp en trovärdighet och sen så kommer de andra produkterna och tjänsterna in. Det är där vi vill vara. Det är då vi tror att vi är den bästa partnern. Eh, då kommer jag till eh, vårt hållbarhetsinitiativ. här. Och för, för oss, och jag tror för alla, så är det lätt att man tänker på, på miljö när det gäller hållbarhet. Och miljö är jätteviktigt. Det är en del i det. Men den andra är ju faktiskt socialt ansvarstagande och omtanke om varandra och inkludering av varandra, oaktat vad man har för ursprung. Eh, kan man förena det och det dessutom är, är lönsamt så är det en ganska trevlig kombination. eller hur? Och, eh, vi försöker också jobba med olika typer av innovationer eh, så att vi inom något område där vi tycker att vi är faktiskt kan, kan ligga i framkant. Och det här är, är ett exempel på det. Det vi kallar för Securified Access. Där handlar Det här handlar om obemannade butiker. Eh, och här förenar vi ju verkligen då innovation eh, som gynnar människan och eh, eh, faktiskt då gör det möjligt. För jag vet, ni kanske hör att jag inte har bott i Stockholm hela mitt liv utan lite längre norrut. Och, eh, det spelar ingen roll vart vi är i Sverige så, så kommer vi till de här byarna med 300-400 människor och där har funnits en lanthandel för, för 30-40 år sedan. Och Agda, 80 år, måste ta bussen eller bilen och åka tre mil för att köpa lite mjölk och smör och sen tillbaks. Det är inte speciellt bra för miljön och det är heller ingen livskvalitet. Det vi gör då det är att vi skapar totala lösningar för obemannade butiker eller så kallade hybridbutiker. Med då kameraövervakning. Det här är digitala kameror. Det är AI-kameror som kan lära sig. Så att inte bara på ljud och rörelser, utan också där man får rörelser som inte borde ske vid en viss tid, så, så larmar det här. Det är kassasystem och det är passagesystem. Och det här är integrerade målbaserade tjänster och det här växer oerhört snabbt. Vi har hållit på med det här nu i knappt ett år. Det är ingen jätteaffär för oss än, men nu har vi 60 kunder. Och vi har faktiskt blivit en av de ledande i Sverige och tecknat stora ramavtal med aktörer som exempelvis OKQ8. Så det här är en, en explosionsartad utveckling faktiskt som vi ser. Där vi värnar om miljön men också gör det möjligt för, för människor som inte bor där. här, där vi bor i Stockholm där, där inte alla får plats. Det är ju uppenbart när man ska försöka åka till jobbet på morgonen exempelvis. Så Det här är vi väldigt stolta och glada över. Så Det var, var vårt hållbarhetsbidrag till er här idag. Klar? Jo. Ja. Uh, tack för det. Uh, ett par, några frågor, kanske, uh, innan, innan vi avslutar. Om, om vi börjar med... Ni är mitt i eller ni annonserade kapitalanskaffning. Mm. Kanske prata lite grann om den, vad bakgrunden var och, och vad så att pengarna kommer att användas till. Mm. Nej, men det är helt riktigt. Och, eh, jag är glad och misstänkt att den frågan skulle komma mm. upp så jag, jag sparade den till frågestunden, <laughs> så vi fick våra tio minuter. Eh, nej, men det är rätt. Vi, styrelsen har ju tagit beslut om en kapitalanskaffning eh, som har kommunicerats i marknaden. Eh, det här är en framåtriktad kapitalanskaffning. Vi är inne i liksom en tillväxtresa och har tydligt utkommunicerat finansiellt tillväxtmål. Att vi ska omsätta 1 miljard 2026 med en vinstmarginal på 10 Det är det vi strävar efter. Och därför har vi gjort ett antal förvärv och eh, vi kartlägger hela tiden att möjligh möjligheten att göra ytterligare förvärv. Men också investera i den organiska verksamheten. Eh, eller or organisk tillväxt ska jag säga. Sen har vi också då, gör det här för, för att stärka vår balansräkning. Eh, vi har till exempel genom åren som väldigt många bolag idag finansierar viss del av verksamheten eh, med eh, sådana här covid-relaterade skatteanstånd. Och eh, vi vill möjliggöra att eh, lösa dem helt enkelt. Eh, så att eh, det är egentligen de två bitarna som som en emissionen syftar till. Eh, och där är det då tänkt då att vi, vi brutto vid vi full täckning tar in eh, 83 miljoner eh, upfront. och sen så får man då, eh, två stycken täckningsoptioner. En som förfaller efter ett år och en som förfaller efter två år. Så att det rör sig om tillhopa ungefär 150 miljoner. Och Det man kan säga i sammanhanget, vilket är oerhört... Det varit ett långt svar på, på den här mm. frågan, Marcus, men, men den, är, den är rätt viktig och delvis komplex. Men vi är ju otroligt tacksamma för det stöd som vi har fått, för det här är en företrädesemission. De stora aktieägarna har, har tecknat då så kallade teckningsförbindelser och vi har också garanter, så att den här emissionen är säkerställd då till 80 så att, men med det sagt så har vi... Eh, jag har min ordförande här idag, så det är bäst att man vaktar tungan. Här. Men eh, vi har eh, bolagsstämma i eftermiddag klockan mm. 14 och då tas då det formella beslutet. Det ska sägas. Och om man fortsätter på samma tema. Eller, du kom in på de här miljarderna i, i omsättningen och finansiella målen. Berätta lite grann hur ni tänker kring dem. För att, ni kom in med level och confidence och med 300 miljoner. Ni ligger någonstans nu runt en 450 på rullande basis. Där kring. Hur, tänker du, va, va, hur ser du roadmappen framöver till en miljard? Prata lite för förvärv, prata lite organiskt. Ja, eh, nej men, eh, om man tittar under den här... Som, som ni såg här i presentationen så växer vi väldigt kraftigt inom vårt om, område technology. Uh, vilket vi tycker är, är oerhört bra. Och så har vi medvetet då, tagit bort omsättning, som jag sa, på. till att börja med 50 miljoner inom operations. Så det här är ju liksom en lite, lite annan då, affärsfilosofi som vi tror väldigt mycket på i vår strävan att skapa kundnöjdhet och, och lönsamhet för bolaget. Uh, så att, uh, jag skulle säga då att uh, 20 procent av de, de de här volymerna som vi behöver, mm. det kommer vara organiskt. Det kan bli mer också. Eh, och resten behöver ju ske då via förvärv. Men det vi också ser när vi tittar på förvärv, till exempel, jag nämnde bakgrundskontroll så, som är ett segment som växer oerhört kraftigt. Så har vi professionell eh, personal, vi har systemen och istället för att köpa då ett bolag som har värderats på extremt höga multiplar i den här branschen, så kan vi växa vår egen, eh, egen verksamhet inom bakgrundskontroll. Så att vi, vi är väldigt noggranna med, med de förvärv vi gör. Självklart, det är alla. Mm. Men kanske mer selektiv nu än, än någonsin. Då. Och tittar man på det här avtalet med, med SL som sa var det största avtal. så tror jag att om jag minns rätt så hade ni redan vid utgången av året ersatt ungefär hälften av den volymen redan. Ja. Var står vi nu någonstans? Nej, men det, precis, det, det har vi ju kommunicerat och vi har ersatt det till volym då, med helt andra vinstmarginaler och de affärerna vi tagit så jobbar ju då vår operationsverksamhet tillsammans med andra områden. Det kan vara rådgivning, bakgrundskontroller eller att vi hjälper till med cyber security och det gör liksom att vi får en annan mix. Sen som jag sa, va, jag får ju liksom inte vägleda för mycket här men det här är en marknad under star stark tillväxt och, och vi ser eh, att vi har väldigt mycket förfrågningar. Och eh, När våra affärer liksom är underskrivna så kommunicerar vi dem i marknaden. Eh, mycket mer kan jag liksom inte säga. Nej. Och, och, och en, en sista fråga här, om marginalen. För ni har också ett 10 marginalmål. Hur, samma fråga som på omsättningen. Hur ser du så här roadmappen till de 10 ut? Vad ska driva marginalen upp till 10 vad krävs? Nej, men det är en kombination. och Det är därför vi kallar det för åtgärdsprogram för, för ökad lönsamhet. Det är ju besparingar. Det är, det är ju, vi har redan gjort rätt mycket, men vi behöver göra mer. Så är det. Sen är det att ta nya affärer, affärer som ger lönsamhet. Men vi har också gått igenom då inom operations hela vår avtalsstruktur. Och de avtal som vi inte har lönsamhet i försöker vi att omförhandla och förklara förträffligheten i att kunden behöver betala lite mer. Om man inte når fram med det budskapet så avvecklar vi de avtalen. Och det, det är tufft och det är ett hårt arbete men där är jag stolt över mina medarbetare. Så att det finns många sätt att göra det här på. Men, men framförallt så är det tillväxt. Att vi ska vara med och ta minst vår marknadsandel i en marknad som växer. Och det, det är jag övertygad om att vi kommer göra under året och framåt. Och, och kanske i den här kontexten så kanske det är värt att lyfta upp också corepartsen som ni förvärvar som också väldigt, växer väldigt kraftigt i mm. ganska goda marginaler. Hur hur mycket mix kommer det finnas här? Och finns det någonting De har en annan typ av betalningsmodell. Finns det någonting som resten av organisationen kan lära sig från sättet som CorePart jobbar på med tanke på att de har varit så pass framgångsrika som de är? Ja men absolut. Det, det är ju en, en salgsmodell som du refererar till där man skriver längre avtal så man får återkommande intäkter och det är klart då binder man kunden närmaste men också ur ett värderingsperspektiv så är den typen av intäktskrona värt väldigt mycket. Och eh, Om man tar den andra delen inom teknologi som jobbar med samhällskritisk infrastruktur. De har också den möjligheten. Eh, nu är det ju inte så att Kriminalvården vill lägga upp eh, månadsbetalningar så att säga. Men det finns väldigt många andra kunder. Men eh, Corepart är helt klart eh, förespråkare här. Och jag berättar om det här med obemannade butiker, för Corepart är också vår liksom, innovationsverkstad. lite grann. Och, då, de lever grann. I segmentredovisningen har de technology men sen så har vi då ett eget affärsområde som vi kallar för venture där bolag som, som vi köper får leva liksom, själv ett tag eh, innan de liksom, ramlar in. Och det, där, det där har verkligen sina fördelar. Vi har också en rentalaffär där, där. Vi, det är en, en bevakning på eh, infrastrukturprojekt, eh, på vägbyggen, eh, byggnadsprojekt eh, överlag där, där vi kommer från små volymer, men det, men det växer, växer kraftigt. Så att säga. Så att, eh, det är oerhört intressant, just det konceptet som kanske inte är helt vanligt i, i vår bransch. Mm. Jag tror att med det är, så är tiden slut. så så jag får tacka så här mycket för att ni ville komma hit. och tack för er som har lyssnat. thank you.